Hej, välkommen. Nu ska du få vara med om något som jag kallar för tankemagi. Jo, du hörde rätt. Magi. Jag har gjort en urtavla här som jag har tagit bort visarna på. Nu gäller det för dig att välja en siffra av de 12 som finns här. När du gjort det går du från den siffran genom mittpunkten till motsvarande siffra på andra sidan urtavlan. Okej. Dra sedan det lägre talet ifrån det högre och lägg till 1. Men tala inte om för någon vilken siffra du har fått fram. Visst är det bra med magi? För då kan man till exempel trolla bort sådant som man irriterar sig på.